Derivera, svara exakt och med ett närmevärde. 4 multiplicerat med 5 upphöjt till x. Det är samma räkneregel den här som jag använder mig av. Så det blir y prim lika med. Den här 4 är ju en konstant och de brukar vi inte göra så mycket med. Så den får hänga med sådär. Gånger 5 upphöjt till x. Sedan så ska jag ta ln på basen. Så det blir multiplicerat med ln 5. Här har jag mitt svar. Jag skulle kunna skriva om det här som då 4 multiplicerat med ln 5 multiplicerat med 5 upphöjt till x om jag vill. Så antingen svarar jag så eller så svarar jag så. Följ med att svara så här. Det är ju det att den här konstanten lägger jag då först. För annars har jag en liten del här och en del där då. Sen kan jag räkna ut ett närmevärde till det här och då får jag räkna ut vad är 4 multiplicerat med ln 5. Så 4 multiplicerat med ln 5. Det är så mycket som 6,438 om jag har 3 decimalers noggrannhet. Y prim är ungefär lika med 6,438 multiplicerat med 5 upphöjt till x. Sådär.